そう、まんま切る。Den passar ju, träd. Den passar ju väldigt fint här. Mm. Jättebra, perfekt. Såklart. Nice. Så roligt. Vart vill vi ha den? Sushi. Sushi candle. Skriv mitt brev. Hanna さんの歌声とアキラさんと遊んでる姿に癒されています。ja, men tack. Den present. Vi vill inte. Står det? Otoha. Jag tror Otoha. Otoha. Tack så mycket Otoha. Är det något fint? Kul. Ska se vad det är. Oh my god. Det var ju inte första gången. Jag måste se. Det här är typ farligaste lampa. Förlåt, jag måste göra sönder fina inslag. Ja, ja, ja. Förlåt. Okej, det är så bra. Men vad står det? Nej, men vi... är det nej, det är som nog. Tack. Tack. Nej! Ah, nej! Nej! Va? Det är lite... nej! Vad är det? What? Tack så mycket! Arigato, arigato! Jag gissade det. Titta, det är så Shiba! Kawaii! Nej! Ja, jag ser.
alltså pinne här. Vad är världens bästa slags? Ja. Eller hur? Så hur fint. De var jättefina. Nej, två stycken. Två så fint. Ska vi släcka den där? Vad händer, Adi? Vänta. Arigatou gozaimasu. Ganska söt. Ja, jättesöt. Det är allt här. Också Shiba. Du har fått dina egna chopsticks. Och Shiba. Tack, jag har fått egna chopsticks. Tack så mycket. Bara för det här. Till Helsingborg. Bara för. Jag orkar inte vilka två gånger. Fina, fina. Vadå, är det här längre för att det är till kille? Ja, jag tror det. Det brukar så. Är det så? Du har kortare? Ja, inte så. Du har fått varsin. Men ni kan förklara det ändå. Du kan ta blå. Jag vill ju spara det här lilla kortet också. Ja, det är fint. Ska de få bo där? Så kan de få sova där. Ska de få sova på pinnen? Ja, så. Få sova där. Men det där som är kul, jag köpte också det här gången själv bara pinnar och sånt i Sverige. Men det är ganska svårt att hitta den hashioki. Alltså, vad heter det? Hashioki. Till pinne. Är det som stand? Ja, stand för stand. Pinne. Varsågod. Ni är så gulliga. Tack så mycket. Men det där är ju typ vi tänkte att vi ska... Det här också fick lilla dag, men jag tänkte att tillsammans då blir kul. Ja. Wow. Att, kanske få. Det är te. Är det te? Ja, jag tänkte vi kan... Nej, vad fina. Men det är bara te. Vad är det för olika te? Tembi boshi bancha. Okej. Tanoki bancha. Ichigo bancha. Jordgubbe. Ja, det fattar man. Jordgubbste. Value de är excellence in workmanship and continue. Det är jättefint. Man vill inte öppna dem. Nej, det är så här. Alltså det är så fint. Kolla så här. Kolla så här. Ska du äta klasen så här? Det är bara godisar. Men jag vill kanske att ni ska testa. Okej. Alltså jag älskar sånt här. Jag vet inte om ni gillar. Jag åkte hem från Japan. Jag hade typ en väska full med grejer. Är det så? Det är också taco. Bläckfiskgodis. Ja. Ja. Snacks. Vad är det? Ja, det är för dig. Ja, bäst. Sakura. Är det sakura? Mm, sakura edition typ. Nej men gud. Jag gillar deras. Vad är det? Vad är det? Är det nudlar? Ja, nudelgodis. Alltså nudelsnacks. Nudelgodis. Det är jättekänd. Alla japansk, alltså alla japanska barn. Brukar det inte med peanuts, men det där som heter baby Easter ramen som är jättekänd. Äter man så här som typ chips? Ja, precis. Det är typ ramen chips. Så men det här är också endast en jättekänd japansk snack. Just den. Kappa Elisen, ni måste testa. Okej, okay, wow. Men det står jättemycket kalcium. Så det är nyttigt. Kalcium, okej. Okay, Aki! Titta! Aki! Du får ett paket, Aki. Dojo! Jag måste bara... Dojo! Du får... Ska jag sitta här? Aki! Akira, har du fått paket? Det är från Japan. Jag vet inte, kanske luktar någonting. Varsågod. Det är möjligt. Vänta, det finns någon mat också inne. Jag tar min vanliga kamera. Vad är det? Aki-chan. Nihon no omiyage de. Vad är det för något? Hittade? Jag vet inte. Jag bara bara, åh, jag vill ha den. Aki. Inte det söt. Fiskkuchi. Ah, ja, jag vet inte. Fisk. Leksak. En leksak. Vad är det här? Vad är det? Nej, vad är det här? Är det här? Alltså, nej, här. Ja, tack, care. Jag vet inte, finns kanske i Sverige. Fan. Det är en poker. Det står tassgel. Flicka direkt. Jättebra gel. Och jag gillar den här. Vet du varför? Alla tasskrämer finns i Sverige. Är så feta. Alltså hon slickar bort det direkt. Men den här är som en gel. Så den går in direkt i... Ja, det är gel. Så den absorberar. Jättebra, jag gillar den. Men både var hund också lite topp. Hundpocky, ja.
Hundegodis. Wow, det ser ut som så här, ah. Riktigt, så här för människor. Ja, ah, för människor. En hund. Smaka shortcake. Alltså, yeah. Shortcake. Alltså det är japansk shortcake. Shortcake. Ah. Alltså jordgubbetorta. En tillsmak. Wow. Den där är Siva. Smaka. Vi måste smaka. Jag vet inte. Vi måste öppna. Och vad är det här? Det här low fat. Och sojamjölk. Wow. Sojamjölk. Det men, där är bambu. Ja, ah, det är också. Det är bambu powder. Tack så mycket. Allt. Det, okay. Det var så testa. Det ser exakt som en vanlig pocky. En junna. En pocky rocky. Akita, oj, det ser som japansk. Smack. Ah, oj, så dick. Gilla hon. Nej, kanske konstigt. Det är som kex, typ. Ja, alltså det finns plötsel. Kända japansk som. Vad tycker du? Får jag? Får jag? Oj! Hallå, det smakar ichigo. Det smakar jordgubb. Lite. Oj. Alla testar. Det smakar kex. Har du sett det här hundar? Ja, det är hund. Ja, jag köper. Alla är max. Ah, nej, nej, nej. Det är inte för barn. Det är för hund. Ja, den. Visst var den ganska god? Tänk att det där är hundgodis. Hund. Vi ser ju knäpp. Innan jag snackar doggfood. Är vi hundar? Ja, vi är hundar nu. Pappa. Det är en hund. Då en och en punkt fem pack. Okay. Tack så mycket. Jag vet inte. Gillar hon? Jättekul. Jag ville köpa hela mer. Nej, men, alltså, men det fanns inte så mycket plats. Så det, när vi åker till måste, alltså, herregud. Allt. Vi måste allt. Gillar? Gillar det. Det smakar nog. Inte säker. Jag tror att nu vill hon ha godis. Det där är så. Så. Okej. Öppna. Vi öppnar. Vilken? Den. Jag gillar inte räkor så. Vi testar den. Ja. Alltså vi har mer som små. Okej, okay. First try. Okej. Okay. Gimme, gimme. Mm-hmm. Så ser det. Ja, baby ställer mig. Precis. Ja, det är nötter i också. Här. Så. Det här var jättegott. Mm. Alltså, jag ser. Men hallå, Hannes har du testat? Du har inte testat? Oh my god. Det här var riktigt gott. Är det så? Det här var jättegott. Finns det någon liknande i Sverige? Nej. Nej. Men jag gillade den när jag var liten. Ja, ah, med kakinotane också. Det var jättegott. Är det sant? Kul. Ja, det gillar. Okej, okay. 5 av 5. Är det sant? 5 av 5. Snacks. Snacks. Yay! Ali approves. Mina ski. Ski? Nästa. Oishi? Ski? Duktig. Nudol. Shrimps. Jag äter inte shrimps så det här blir... Vi är beredd. Kappa evisen. Äta inte vanligt drink också. Gillar inte, eller vill inte... Du gillar inte, va? Du äter ju fisk, men du gillar inte... Bläckfisk. Nej, jag äter bara en. Oj, det här luktar gott, tyckte hon. Jag vet inte om man kan hund. Nej, det är inte försiktigt. Nej, inte stark. Ska du testa? Men försiktigt. Jag älskar den. Det är gott, men det smakar inte räkor. Vet du vad det smakar? Räkchips. Det är lite räkchips. Är det så? Lökchips. Evichips. Då är den och evichips ni nitter. Det smakar inte räkor. Det luktar räkor. Paoli dake. God. Den var bra. Jag vill ha mera. Gillar jag också. Vi har ju jättemycket hemma nu. Japansk godisar. De säljer massa, typ 5 stycken som små påsar. Men det ser ut som du vet, bläckfisk. Tillplattad riskaka. Den här är jättegod, jag vill äta mer. Taco-sen. Taco-sende. Bläckfisk. Det är vi lite rädd för. Kurenai taco. Taco-sen. Allting är ju lite fisk. Sånt här kan ju hundra äta. Det är inte choklad och så. Hur det luktar? Jag vet inte. Det är också ganska vanligt sånt. Sånt. Kakor, riskakor. Då. Varsågod. Vadå? Men vet du, den här smakar som nori typ.
Aj så, så jag smakar. Alltså som sjögräs, jag tycker. Mm, vilken är godast för dig? The winner is den, den här. Är du också? Är du också? Eller hur? The winner is... Den, alla gillar den. Winner... Seven... 3D. Mitten. Då lägger jag. Du gillade ebisen? Ebisen. Den? Ebisen. Ja, okej, med räkor. Mm. Vilken god? Lamen. Lamen. Ah, min är lamenski. Men det här är lite speciellt. Det är jättegod! Ja, jag äter det. Jag kan inte sluta bara. Ja, men vi kan ta med den, det är jättemycket hemma. Mm? Du får en till. Kanske. Ja. Tack och sen. Tack och sen. Tror jag. Mm. Kanske. Har vi testat den? Nej, jag vet inte. Den är också gott. Mm. Det är bara en klassisk god cookie. Mm. Mm. Det är som man har kaffe till. Luktar jordgubbe? Ichigo. Luktar ichigo. Ichigo. Det är bra. Twisting, almost hurting, like you are.